HVTV presenteras av Framtiden, Intersport, Invid och LA Travel. Andreas Johansson, dagen efter segern mot Örebro med 5-4. Andreas, hur har tankarna gått sen igår kväll? Nej, man var ju glad såklart över vinsten. Det var skönt för gruppen, för oss alla. Det var ju en match som hade ju kanske inte den här defensiva styrkan i matchen från något håll. Och det är något som vi behöver jobba vidare på. Det har man väl tänkt på lite under natten och när man vaknade tidigt i morse vad vi ska korrigera. Men samtidigt så i det här stadiet vi är just nu och när vi får jobba lite hårt för saker och ting så var den här tre poängen väldigt, väldigt viktig. Och vi gjorde många bra saker också. Så att vi får bygga nu inför imorgon. Ja, det var många snygga mål framåt. Vad säger du om det? Nej, men det är ju en sak som vi också tränar mycket på och killarna, jag menar, de sakerna var ju där, va? Så att otroligt fina mål, bra skott när man skyddar pucken och tar in den i mitten och så vidare. Och, så det var ju kul att se och det behöver vi också. Ungdomskedjan fortsätter att leverera och du matchar dem lite i powerplay också, sådär. Berätta ja, hur du tänker. Ja, igår spelade de ganska mycket och eftersom powerplay inte, jag var inte så nöjd med powerplay och då måste man pröva och båda gångerna jag gjort så med dem så har de gjort mål och jag menar det är ju det som är coaching, man måste kunna se de här sakerna och man måste också kunna våga ge dem den chansen när de är så duktiga som de är. Nu kommer Modo på besök på lördagen, vad krävs det för att vinna mot Modo också? Ja, men det krävs ju att vi blir bättre, va, hela tiden. Det krävs att vi har en mer noggrannhet och att vi i våra defensiva spel att vi gör allting med väldigt, väldigt noggrant och rejält hela tiden. Och att vi tar med oss då det självförtroende vi har från igår. Att vi vet att vi kan göra de här målen, men vi måste också ta tag i det defensiva. Så att det är väl noggrannheten egentligen. Läget i laget då inför morgondagens match? Ja, det är ju ungefär lika som det var igår. Jag räknar ju inte med Christensen imorgon, det gör jag absolut inte. Utan det är samma trupp då kan man säga.